Hey Sophie. Hey Anton. Vad gör vi? Aj. Snart. Ja, du har skadat hakan. Så nu Jag fick en jättestor finne. ska du in på operation. Nej. Nej, jag skojar. Men du ska till tandläkaren. Ja. Och det är läskigt. Usch. Jag hatar tandläkaren. Jag är jätterädd för tandläkaren, okej? Okay. Ja, och du ska dra ut en visdomstand. Ja, och den är jättetrasig. Jag vet inte hur den ska göra. Och jag kommer inte få någon lugnande och jag kommer få panik. Och nu pratar Anton med mig om det här. Och det känns inget bra. Nu stressar du upp mig, älskling. Förlåt, men Nu kommer jag börja gråta. det kommer gå jättebra. Nej, och jag har varit vaken hela natten för att ringa om den här tiden. Och så fick jag klockan 7:30 i morse. Fick jag bara, men du är välkommen 12:30. Nu är klockan 12:54. Och nu sitter vi här och väntar. Nej, den är 11:54. Förlåt, 11:54. Jag är så nervös. Men det är en halvtimme kvar. Och jag mår jättedåligt. Men det kommer gå jättebra. Men vi tar och återkommer när... Jag ska klämma sönder din hand, Anton. Det får du göra. Ja, för du säger att det här kommer gå bra. Det kommer inte. Jo då. Men vi tar och återkommer när tanden är borta, så får vi se hur du mår då. Då mår jag nog ganska roligt. Förhoppningsvis. Hej. Hej. Har du dragit ut tanden nu? Och jag fryser. Hur gick det att ta ut tanden? Det gick bra, men det var jätteläskigt. Ja. Det gick väldigt fort. Det tog typ 2 minuter. Och jag har tanden här i. De skar lite och sen drog de ut den bara. De bara knäckte ut den. Ja, det gick jättefort. Och det lät jätteläskigt, så det var jätteläskigt. Ja. Och jag fryser jättemycket. Kan vi åka hem? Vi kan Ja. visa sen. Det kan vi göra. Nu måste jag bita ihop på en bomullstuss. Nu kan jag inte prata riktigt heller. Men du är söt ändå. Ja, du också. Jag älskar dig. Jag älskar dig med. Anton höll mig i handen. Ja, det gjorde jag. Hela tiden. Du var jätteduktig. Du ska få en klubba tänkte jag säga, men det är inget bra när du har problem med Nej. tanden. Men du kan få en ring. Men det har jag ju redan. Ja, just det. Synd. Ja, jag kan få något annat gulligt. Ja, kan du få. Du kan få åka hem. Ja! Äntligen. Bra. Bra, hej då. Vad är det för dag idag ens? Är det tisdag? Ja. Ja, det är tisdag. Klockan är 8:30 på morgonen och jag har jätteont. Det är inte lika illa som jag hade föreställt mig att det skulle vara, men det gör jätteont. Jag gav till och med bort min energidryck gratis till Anton. Tänkte jag gratis, men frivilligt heter det. Till Anton för att jag har så ont. Det är den här sidan. Man ser det inte nu, men jag är ganska svullen också på kinden fortfarande. Jag somnade vid klockan 3 igår eftermiddag, vaknade klockan 6 i morse. Så pass mycket har jag sovit. Jag har i alla fall tagit Alvedon och Ipren nu, så nu får vi se om det blir någon skillnad. Jag mår i alla fall inte lika dåligt som Anton då han tog bort sin visdomstand. Han sa i morse att han var avundsjuk på mig för att det inte gör lika ont på mig. Men det gör ont, det är jobbigt att prata, det är jobbigt att dricka, det är jobbigt att äta. Det är jobbigt att göra vad som helst, det gör allt. Allt är jobbigt i det här livet nu. Men jag har sparat tanden, så den ska ni få se. Den var läskig. Klockan är nu 8:30 på kvällen, tisdag. Anton är iväg till sin mamma för att han ska hämta medicin, smärtstillande till mig. Som hon fick då hon gjorde samma sak. Jag håller på att dö här hemma. Jag vet inte vart jag ska ta vägen. Jag ska jobba imorgon. Det är jättejobbigt. Och ja. Jag vet inte riktigt vad jag ska ta mig till för att jag har så himla ont. Dra aldrig ut en tand. Eller jo, gör det. Det kommer bli bättre sen, men det är jobbigt nu. Grunnings, which made drills. He was a big, beefy man with hardly any neck. Although he did have a very large moustache. Mrs. Dursley was thin and blond and had nearly twice the usual amount. Det är så här jag fördriver tiden när jag inte mår bra i alla fall. Nu hade jag ingen bok att lyssna på, så då blev det en som jag har hört typ 700 gånger. Och jag skämtar inte, då jag säger typ 700 gånger på riktigt. Hej, hej YouTube. Hur är läget?
Här ligger jag på golvet. Varför gör jag det då? Nu låter det kanin i bakgrunden också. Jag ligger på golvet för att klockan är mycket. Klockan är typ 12 eller något. Men det känns som att jag precis har kommit hem från jobbet. Typ. Jag slutade 4. Sen har jag gjort en jäkla massa ärenden på Birsta. Och sen har jag kommit hem till min lilla sjukling här hemma. Som har en tand för lite. Och hon är jätteynklig just nu. Så jag får springa fram och tillbaka och fram och tillbaka. Och det är saft och det är mackor och det är massa gotta och sådär. Så nu är jag jättetrött. Och nu ligger jag här på golvet och är golvad. Så nu ska jag äta middag klockan 12 på natten. Och så ska jag, det är för sig inte jätteovanligt att jag gör det, men jag ska äta middag och så ska jag typ spela lite, betala lite räkningar tror jag. Ni ska få se Sofies tand också om ni inte har fått se den redan. Jävligt coolt. Jävligt coolt! Och det är därför vi har uppdaterat så dåligt. För att Sofie har haft problem med tanden och hon har, ja, man får ju både huvudvärk och fan ont överallt. Framförallt när man har fibromyalgi som är tydligen kopplat med tänder och sådär också, så gör det tydligen jätteont. Och nu har hon ju jätteont för att hon har dragit ut tanden. Och det, jag vet inte om någon av er har dragit ut en visdomstand, men det gör så jäkla ont. Alltså inte när man gör det. När man gör det är det helt okej. Men när det håller på att ska läka, då gör det ont. Jag gillar inte det. Och jag har ju jobbat och grejer och det är ju jul snart. Så det är massa att köpa julklappar och slå in julklappar och springa hit och springa dit och göra si och göra så. Blah. Så det är ganska mycket. Hej då.